jag skulle vilja berätta om varför vi firar Valborg, sista april. Och historien bakom. Som med så många andra svenska traditioner så måste man gå tillbaka till medeltiden och den katolska kyrkan för att förstå den här traditionen. Det börjar med en engelsk prinsessa, Walburgis Valborg, som reser till det som idag är Tyskland för att missionera. Hon blir nunna, abbedissa och så småningom helgonförklarad. Och hennes datum i helgonkalendern blir den 1 maj. Alltså firar vi dagen före Valborgs mässa, Valborgsmässoafton. På samma sätt som julafton och midsommarafton. Är det hela? Jag blev tvungen... Nej, tusan. Det var bara hälften. Den här hade jag styckat upp i så många bitar så att jag hade tänkt att vi skulle röra oss in i kyrkan. Så, men jag sitter ju bra, jag tar den i ett. Men det fanns flera anledningar att fira den här tiden. För landsbygdens befolkning var skiftet mellan april och maj bytet mellan vinterhalvåret och sommarhalvåret. Och i städerna gick man från ett förvaltningsår till ett annat och från ett ekonomiskt år till ett annat. Det fanns stor anledning att fira långt innan universitetets studenter blandade sig i leken. Och ytterligare en sak. Valborgs ansvarsområden. Den heliga Valborg besvarade böner rörande pest, rabies, kikhosta, häxerier och villfarelser. En kvinna i tiden skulle jag vilja säga. Slottsbacken är stans högsta punkt. Och här brukade säkert stans invånare samla sig på Valborg för att se alla majbrasorna ute på slätten. Men den traditionen ändrades 1823. Året innan hade en sång skrivits till studenterna. Det var Våren är kommen. Och den framfördes året efter på en lite improviserad konsert här uppe. Det blev början till en tradition som nu nästan har pågått i 200 år. Studentsången vid Gunilla-klockan. Bäckarna brusar, vindarna susar. Traditionen att sjunga vid Gunilla-klockan har pågått i nästan 200 år nu. Men det har skett små förändringar. Eller en ganska stor kan man säga. Ursprungligen samlades man klockan 9 på Stora torget för att sedan marschera upp till Slottsbacken och sen avhålla konserten. Det höll säkert tal redan då, men de vet vi inte så mycket om. Men i och med att Svensk radiotjänst kom till så började talen och konserten sändas i radio. Så från 1926 och framåt har det här varit en stående punkt i radions tablå. Det är ett enda år man inte har sänt den. 1951. Jag har ingen aning om varför, men så har det varit. Ja, även det borde nog ha varit tågat istället för marscherat, men studentmässan har ju blivit egentligen symbolen för sista april. Den skapades i mitten av 1800-talet och blev igenkänningssymbolen för en student. Den blev egentligen uniform för studenterna. Och som de flesta uniformer så fanns det en vinterversion och en sommarversion. Bytet från vinter till sommar skedde sista april. Det var man överens om. Men när och var, det var det olika åsikter om. Men så småningom hittade man både en tid och en plats. Tiden, det blev klockan 15 och det känner vi igen än idag. Men platsen, det är inte den vi är vana vid idag. Utan det är faktiskt här, nere på Drottninggatan. Drottninggatan var då Uppsalas förnämsta affärsgata. Den här gatan fylldes av studenter. Den låg praktiskt mitt emellan alla nationerna. Och man fullständigt fyller ytan, gatan bakom mig och hela vägen ner till Stora torget. Det var här man ville träffas, det var här man ville synas. Ett problem
var att Uppsala stad inte ställde in spårvagnstrafiken under de här timmarna. Så spårvagnarna hade ett visst besvär att mana sig fram genom folkmassorna. På 50-talet växte mängden studenter i Uppsala stort. Man fick helt enkelt inte plats där nere på Drottninggatan längre. Man började sprida sig upp mot Karolinabacken. Och i slutet av 50-talet kliver rektor Segerstedt in och gör Karolina till centralpunkten. Det är precis här på balkongen som rektor kliver ut klockan 3, vinkar med sin mössa inför den stora folksamlingen där nedanför. Många av dem som vinkade tillbaks väntade sedan inte länge. De rusade ner för backen mot nationerna som just hade öppnat klockan 3. Och det är en av början till rusningen ner för backen. Men idag är det ju en något lugnare ställning här uppe. Och det är kanske bra det också. Sa jag ställning eller stämning? Jag tror att jag ville säga stämning, men jag undrar om jag inte sa ställning. –1975 begåvades vi med 2 nya traditioner. De tycks båda gå ut på att göra folk blöta. Den ena tilldrar sig här i Fyrisån och det är givetvis forsränningen. Den började ganska litet, 2 ekipage, men har vuxit rejält. Den andra är champagnegaloppen och den ska enligt tradition ha börjat på Stockholms nation. Också den med 2 personer och ett par flaskor champagne. Jag föredrar i och för sig champagne för invärtes bruk, men vad vet jag. Grötfrukost, champagnefrukost, sillunch. Jag tror att det är variationer på samma tema. Generationer av studenter i Uppsala har lärt sig att man behöver ett par rejäla mål mat för att klara en hel sista april. Det här är en valborgssallad. I slutet av 1990-talet började folk samla sig ganska spontant här i Ekonomikumparken. Det fanns ingen planering, det fanns ingen som samlade till detta. Det blev bara en picknick som blev större och större. 2002 ställde studentradion ut en scen och sedan dess har det här varit en del utav Valborg. Eller sista april i Uppsala. Det finns många sätt att avsluta en valborg. Nation, egna sällskap. Men varför inte testa en klassiker? Allmänna sångens vårbal här på slottet. Den har funnits med i mer än 50 år. Men oavsett hur ni gör det, ha trevligt. Det är det viktigaste.